Så här ser en morgon ut hos de flesta tjejer och killar som jobbar i stan. Klockan ringer typ 4:45 och åker jag till stallet eller äter min frukost med lite havregrynsgröt och en kopp kaffe. Och sen kör jag till stallet som ligger ungefär en mil bort och börjar där runt 6-tiden och mocka. När det är färdigt runt i klockan 9-tiden, då börjar vi och rida. Då börjar det roliga på dagen, så att säga. Men det här är något som måste göras 7 dagar i veckan, såklart också. Nu har vi färdiga här med stallet här. Nu på morgonen så stallar morgongöret. Så efter typ 3 timmars arbete. Så att nu kan vi snart börja med det roliga, med att träna hästarna. Då har jag ungefär mellan 6 och 8 hästar på min lista som ska ridas. Tillfället har jag 2 stycken, det är Chicoelo och Dynamite Jack som är på internationell nivå. Chicoelo är också en relativt ung häst. Han är ung och fräsch och på hugget. Vi har gjort våra läxor, tänkte jag säga, här under vintern. Så att han känns verkligen superfin, i jättefin form. Men än så länge finns det inte så mycket tävlingar på grund av pandemin. Så att vi får göra det bästa av det och träna på hemma. Jag känner att vi har kommit långt och det sker fortfarande utvecklingar. Och jag har hjälp av en rörelsetränare själv. Jag började nu för några veckor sedan ta upp träningen med henne igen. Så att, det känns väldigt positivt. Yeah.